Men jag tror vi gör så här att jag har upptäckt en sak. Och det är att en av de allra finaste och mest kunniga allsångerna sitter i ett helt annat sånghäfte än vad vi är vana vid. Que aunque todas las canciones que normalmente se canten sean diferentes. Så nu blir ni förvånade. Sjung med. Cantar. Tidevarv försvinna och änglarna som sjöng första i tredje versen. Änglar den sjöng först för markens heder. Fantastiskt att man kan en psalm så där alldeles gratis. Okej.